Vi handlar mer och mer via nätet. Tillväxten för e-handel i Sverige var 13% förra året och den väntas öka ännu mer. Men ibland kan det bli lite fel. Jag köpte ett par skor från en hemsida online. När jag fick dem så var de gigantiska. Det är ingen som tror jag kan ha så stora skor. Alltså, eller det var typ inte en mänsklig storlek. Det var på jakt en lampa och de här såg ut som en jordglob. Det var ju fräckt. Det ville man ju ha. Nej, men det ser ut som en jordglob, tror man. Men det är tre stycken Sydamerika, lite olika platser. Europa, Asien ser väl ut som någon sorts öke. Australien ser väl helt okej ut. Vi skulle göra en potatis- och purjolökssoppa. Och då behöver man ju purjolök. Och det här var i början när vi skulle börja handla mat. Nätet, då kanske man inte är så van. Jag trodde jag beställde en purjolök och det kom 15 sen hem till oss. Då var det bara att bli kreativ ute i köket. Här skulle det göras maträtter med purjolök i. Vet du vad som gäller när du handlar online? Och hur blir det i framtiden? Följ med när vi tar en titt på shopping i Sverige och på internet. Det kan bli en smula omskakande.